Hej och välkomna, jag heter Kenny och idag ska vi baka den late bagarens surdegsbröd. Jag har faktiskt av en slump nästan kommit på ett mycket enklare sätt att baka bröd på. Det är jag hemma nu en snabbis över lunchen, så i morse så matar jag min surdeg, häller ut och matar på nytt. 50-50, alltså 50 vetemjöl och 50 vatten. Så nu, 4 timmar senare så har den kommit upp. Vi kör iskallt vatten rakt från kranen, för detta kommer stå ända tills ikväll, tills jag kommer hem igen. Så då kör vi mindre surdeg och kallt vatten. Mindre surdeg för att det är enklare, för att 100 gram surdeg har jag alltid när jag matar, med att jag matar med 50-50. Och iskallt vatten från kranen kan man alltid bara, det är inte så svårt. Klipper man värme och hålla på och mäta temperatur och så. Jag kommer bara blanda ner allting här nu och röra ihop med handen, sätta ett lock på och sen gå till jobbet. Och sen så kommer jag titta till degen hemma. Eller när jag kommer hem. Kanske blir ett vik när jag kommer hem beroende på hur degen ser ut. Men det här sättet handlar mer om att man måste titta på degen liksom, och se när den är klar. Det kanske är lite så överkurs, fast det är jäkligt lätt alltså. Så att jag ska visa hur jag gör i alla fall. Och det här har funkat flera gånger för mig nu. Så att det här är ett sätt då att baka, för mig liksom, att kunna baka bröd mitt i veckan. Slippa avvara liksom 4 timmar och stå och titta till och hålla på och vika 100 gånger och allt det där. Så kör ett jättevanligt bröd med 800 gram mjöl, och, eller två då, 800 gram mjöl och 600 gram vatten. Surdeg ska vi också. Ja, det kan vi ta sen. Så i vanliga fall kör jag 160 gram surdeg på 800 gram. Vi halverar den mängden nu och kör 10% surdeg bara. Så då blir det på 800 gram mjöl så kör vi 80 gram surdeg. Och så salt också då. Så bara blanda alltihopa. Så vad vi gör egentligen med att ha jättekallt vatten och lite surdeg är ju att liksom köpa oss tid. Typ. Och i vanliga fall är det ju nästan tvärtom, att man vill nästan snabba på den här processen, för att det är ganska långdraget som det är. Men nu i och med att omständigheterna är som de är, att jag måste gå tillbaka till jobbet, jag kanske sitter hemma för en 6 timmar eller något sånt där, så är detta ett bra sätt att få in det i vardagen på. Och för folk som inte har nära till jobbet eller så, så funkar ju detta kanske inte, men man kan göra samma sak på en helg kanske, om man bara går upp på morgonen och matar sin surdeg. Vid lunchsnåret blandar man ihop detta och sen så kanske man ska iväg och göra massa grejer. Så kan man bara komma hem sen till degen och så formar man den och lägger i korgar och sen är man färdig liksom. Jag försöker bara hitta lite olika sätt att baka så att man inte är så låst till de här timmarna när man måste titta till degen så mycket. Och det här funkar jättebra nu för att det är mycket kallare då. Hade detta varit på mitt på sommaren så hade det nog varit värre. För att då hade detta gått mycket fortare. Men så, inte så mycket svårare än så det tar ju inte så lång tid att bara blanda ihop det här. Som tar längst tid nästan väga upp grejerna, men då kan man ju förväga upp grejerna lite på morgonen och så bara dunka ner det liksom. Men då ses vi sen. Hej, nu är jag tillbaka och klockan är 6 här. Så den har stått i 5 timmar typ. Men det har inte hänt så mycket än. Den är lite såhär ojämn och inte såhär slät och fin och bubblig och god. Så jag gör ett vik här nu och sen får den stå i några timmar till. Tills den har vaknat. Så kommer det bli bra, vet du. Förra gången när jag kom hem så här så var den jättestor. Men det beror ju på hur kallt vatten och hur mycket surdeg och... Ja, det hade ju samma mängd surdeg då, men så är det ibland. Den är så här jättelös nu liksom. Nu ger jag den några extra vik bara för att hela degen ska få vakna till där. Men jag lämnar den igen nu till sitt öde. Hallå, nu börjar klockan närma sig 8 här och vi har en deg som ser ut så här. En ganska lös, bubblig historia. Men när den bubblat upp så här mycket så tycker jag att det brukar vara redo att köra. Så det ska vi göra nu. Så nu handlar det mer om att få en boll här och få en stängd yta här och låta den slappna av lite och så... Så gör vi det vanliga sen och forma och lägga i korgar och så. Bara chilla lite, den börjar redan trötta ut sig lite där. Men vi låter det vara lite där bara. Och så, ja,
Så nu är vi tillbaka där. Nu är vi liksom i det här, i den här fasen. Det är bara att själva bulkjäsningen har varit mycket, mycket utdragnare. Och det är ju väldigt bra då, om man vill det. För att nu är degen på exakt samma nivå som den är efter kanske 3 timmar liksom, när man har hållit på och jobbat mycket med den. Nu är det dags att baka av de här. De har ju stått sedan igår kväll. Och det är typ kväll här nu med. Så 20-24 timmar. Ska vi se om det blir några bröd idag? Det blir det. Jag har glömt vatten. Det var inte så bra. Jag ska vara lite snabbare nu. Då kör jag in dem här. Och så slänger jag in vattnet sen. Så, får vi hoppas på det bästa. Ja, det var ju inte de snyggaste bröden man har skådat. Jag tror det blev lite skit här alltså, när jag snittade och fick vänta och hålla på. Det blev ju bröd i alla fall. Jag tror att det var antingen att det inte var någon ånga eller jag tror att det var när jag snittade och sen så väntade jag här och så fick liksom allting flyta ut innan jag fick in dem i ugnen. Jag tror det är därför som inte fick något fint öra och sådär. Jag tycker det är väldigt roligt att det går att baka på flera olika sätt. Det här tycker jag är ett väldigt bra sätt att baka på i vardagen då. Kanske skulle vänta och låta det torka lite. Men jag var så ivrig här. Jag ska skära upp det andra sen, när det har torkat lite. Så ska vi se hur det ser ut där inne. Sådär, då har det gått lite och tänkte skära upp detta. Jag ställer faktiskt in detta i ugnen igen, det var därför det blir så mörkt här nu. Ställ in det där så vi bara står där i några minuter typ på eftervärme och så glömde jag av det och så... Men så. Jag skar upp det där lite fort då, så det var därför det andra blev typ lite degigt. Fast jag har käkat hälften här nu och det var jättegott. Men som sagt, det var bara det jag ville säga då. Det är ju ganska märkligt då att liksom bulkjästa detta mellan 1-8. Så det är exakt dubbelt så lång tid som jag brukar köra. 7 timmar då istället för 3,5. Det blir ju samma sak ändå liksom. Lite roligt. Vad jag är lite nyfiken på egentligen, vad alla de här viken gör. Och även saltet liksom, jag blandar ju allting samtidigt. Jag tror saltet bromsar lite. Och när man inte viker så bromsar det också. Eller tvärtom då. Om du viker så skyndar du på processen. Men jag vet inte, det är bara spekulationer. Men som sagt, kontentan är liksom att man får titta på degen liksom för tider och sådär. Det är så svårt att följa i det här. Det är mycket bättre att titta på degen. Så när degen är bubblig, när man ser att den har bubblat upp. Då är den bra. Mer eller mindre alltid tycker jag. Jag tror inte jag skulle säga något mer. Nej, det var ju lite tråkigt att det blev så fula bröd nu idag. Men... Det här är vardagsbröd. Det här är lite finbröd, det är vardagsbröd det här. Jag äter ju bröd varje dag liksom. Så att då måste man ha bröd hemma. Och det här är grymt. Så... Ha det bra. Så syns vi nästa gång och prenumerera jättegärna. Hej då!